Då ska vi se. Jag ska skriva en ekvation för en rät linje som skär den positiva y-axeln och den positiva x-axeln. Så Jag gör precis på samma sätt igen. Jag tar och skissar upp då ett koordinatsystem. x-axel där, y-axel där. Och så ska jag rita en linje som skär den positiva y-axeln. Jag kan se att den skär där. Och den skär den positiva x-axeln. Så den ska skära här någonstans. Så. så det betyder att den måste luta neråt så här. Den kan luta olika mycket så här. Men om den ska skära y-axeln på ett positivt värde här och den positiva x-axeln så måste den luta åt det här hållet. Så k värdet måste vara negativt och m värdet måste vara positivt. Så exempel på det här är då minus 3x plus 59. eller y är lika med minus 0,5x plus 0,1. Det spelar ingen roll hur stort m-värdet är eller hur litet m-värdet är så länge det är ett positivt värde. Och k-värdet kan vara hur stort som helst eller hur litet som helst så länge det är negativt. Så Vi skulle också kunna tänka oss det här minus 10 000 x plus någonting så här, 0,001. Det skulle också funka. Det är en ekvation för en rät linje som skär positiv x-axel och positiv y-axel.